Så, nu pratar jag återigen med Jenna och hon tror att jag behöver en större utmaning än Cavalettin för att den var ju inte mycket att hurra för. Det var ju bara litet rundgång. Men jag ska prova att rida ut för Västra stallgrinden och prata med ridklubben Bobcats och jag ska prata med Loretta. Hon ska visa hur riktiga tävlingar fungerar i området och hon kanske vill att jag ska bli en Bobcat. Ja, vill jag verkligen det? De har rosa klubbkläder, fast i och för sig rosa kanske passar bra. Nu ser jag att jag kan galoppera. Det har jag ju kunnat ett tag. Men den räknar tydligen med att jag ska prata med Jana direkt egentligen. Och här berättar den att om jag behöver svänga tvärt då jag rider fort så måste jag sakta ner lite grann. Och ja, det kan jag nog lista ut själv faktiskt. Det kommer också vara så att om jag inte fortsätter driva min häst framåt så kommer den sakta av. Jag ser när min häst vill sakta av genom att titta här nere. Då det blinkar rött så kommer den snart sakta av. Så om jag inte gör någonting nu så kommer han snart börja skritta. Så jag måste hela tiden hålla koll här nere och underhålla hästens gångart precis som på riktigt. Vilket är ganska trevligt ibland. Och mindre trevligt i andra tillfällen. Ja, här utanför har vi alltså Mårdans omnejd, ja, på ett ungefär. Det finns ganska mycket att se här ute. Här har vi Tan. Hon är med i Bobcats ridklubb. Man känner igen henne på hennes rosa jacka. Här borta har vi Loretta, också med i klubben. Och det är Loretta vi ska prata med och hon är inte alltid den trevligaste personen här i området. Som ni kanske märker redan nu. Det går faktiskt att klicka förbi de här dialogerna snabbare, men jag låter dem vara så här för att alla ska hinna läsa och för att jag ska kunna prata samtidigt också. För annars måste jag hela tiden ha koll på hur länge de här har varit uppe och då det går så här lite långsamt så bör alla hinna läsa. Ifall man inte har lite lässvårigheter, då kanske det är bra att pausa videon för att hinna läsa istället. Ja, Loretta tror inte att vi kommer platsa här, men jag tänker platsa här, så är det bara. Jag vet hur det här fungerar. Så jag accepterar vad hon nu vill att jag ska göra. Vi ska prova paddockbanan. Paddockbanan, nu får jag väl säga också att jag ibland kommer råka kasta ut med några spoilers, för att jag har ju som sagt spelat det här förut. Jag vet hur det här går till. Men jag vill ju också diskutera det på vägen, vilket är största anledningen till att jag faktiskt gör det här. Och den här banan tycker jag faktiskt är ganska trevlig, men man kan bara göra den en gång. Jag kommer aldrig mer kunna tävla den här banan efter att ha gjort den här nu. Jag tycker det är synd, för jag skulle faktiskt vilja få göra den här som en riktig tävling i efterhand. Nu det svänger de här ganska tvära svängarna så kan jag behöva sakta av ibland för att jag ska hinna svänga Rapid Dash. För han är ju väldigt rapid och bara kutar framåt. Så jag får bromsa upp i svängarna för att hinna med helt enkelt. Går han i sin fula galopp. Så. Men det gick jättebra. Det står ju hela tiden här uppe hur lång tid man har på sig att komma till nästa kontroll. Så det är väldigt enkelt att klara de här egentligen eftersom det inte finns någon maxtid på hela loppet. Så länge som man når nästa kontroll i god tid så är det helt lugnt och kan man gå nästan hur långsamt som helst. Så det är skönt. Jag pratar med Loretta igen och det var väl inte så dåligt tycker hon är häpp, okej, okay, om hon säger det så. Men hon får ju medge att hon var ju inte världens bästa ryttare direkt när hon kom hit heller. Men ja, vi har inte så mycket mer att säga till henne. Vi ser också att här uppe börjar en orange liten rand dyka upp. Och det betyder att Rapid Dash får också erfarenhetspoäng för varje lopp vi gör. Varje gång Penny gör ett uppdrag så får Penny experience. Men ifall vi gör ett lopp som jag gör tillsammans med honom så kommer han också få. Så han kommer gå upp i nivå. Just nu så finns det bara 15 nivåer för hästarna. Penny kan komma upp på max level 16. Det kommer dock ta ett tag kan jag be att tala om. Visserligen har det tagit mig 3 år att komma upp i level 16 på min andra karaktär. Men det är också för att jag har spelat i 3 år. Jag började spela några dagar efter att spelet faktiskt kom ut. Jag pratar med Tan här i alla fall, som vi träffade för första gången. Och Tan ska visa oss hur ett riktigt ridspår ser ut och det är bra. Jag tycker faktiskt väldigt mycket om den här tävlingen. Det är väl en av de tävlingarna som är lite mest fast den är enkel, man kan halvsova genom den och det är ganska skönt. För att då behöver man inte koncentrera sig för mycket. Men titta, en fin liten arab där borta. Ja, jag ska rida loppet så fort jag kan. Det finns ganska mycket olika fina hästar här i området och de ska förstås titta närmare på då vi väl kommer till nya stall. Och självklart kommer jag köpa några fler hästar också. Jag har en lifetime eller en Star Rider lifetime-kod som jag har köpt nu under
vintererbjudandena SSO har haft. Vilket innebär att jag kommer få 5000 starcoins då jag väl läser in koden. Så jag kommer bli rik och jag ska då passa på att köpa mig en häst. Jag ska ha åtminstone en pony för att jag ska göra ett ponylopp. Och kanske en stor häst vore kul också. En nordsvensk ska jag köpa i alla fall, det vet jag. Det ska bli roligt. Det finns jättemånga fina hästar här i spelet och vi ska förstås titta på allihopa. Den hästen som jag inte kommer kunna köpa igen är ju förstås Rapidash för att han är unik. Så om man inte väljer honom direkt från början kommer man aldrig kunna skaffa sig honom i spelet. Det här var alltså Bobcats ridbana. Det är en kort bana och den är väldigt enkel helt enkelt. Så det är få som har problem med den. Det är bra, man kan behöva någonting enkelt i början innan man är van vid allting. Så vi pratar med Tan igen för att avsluta. Och det är inte fantastiskt, nej, tro det. Jag har en väldigt långsam häst just nu. Jag behöver träna upp honom lite grann. Men det är helt normalt att det inte går så fort. Det förstår man ju. Så det jag väl har bättre utrustning och Rapidash är lite högre upp i nivå så kommer det bli jättebra. Vi får inte bli för kaxiga. Nej, vi kan inte slå Bobcats. Ska vi slå vad? Man får prova en gång om dagen. Och det innebär att en gång om dagen kommer den här blåa utropstecknet, det här blåa, det kommer fall dyka upp över Tans huvud. Och om man accepterar det uppdraget får man göra den här banan igen. Man kan träna hur många gånger som helst genom att gå till den här anslagstavlan här borta. Ni ser att muspilen ändrar sig. Men om man vill ha experience till Rapidash så kan jag bara göra det här blå. Och det är väldigt bra att göra en gång om dagen. Jag kommer visa er i princip allt på kamera. Men då jag väljer blåa lopp så kommer jag inte visa dem. För nu har ni redan sett hur det här går till. Så nästa gång gör det här loppet så kanske ni inte behöver se det. Men så att ni vet att om han går upp i nivå är det för att jag gjort ett blått lopp. Men i övrigt kommer jag visa allt förutom just blåa uppdrag på den här videoserien. Men Doretta vill prata med oss igen och Justin letar efter oss. Och hon kan inte låta bli att vara lite nedsättande, men vi struntar i det. Så vi ska återgå in till stallet. Och Loretta kanske är lite väl kaxig här, jag vet. Men nu blir det så här att här står att jag kommer få en jacka där jag har slutfört uppdraget. Jag kan hålla datamusen över och då se att den är grön. Och det är väl ganska trevligt. Dessutom så kan jag faktiskt använda den direkt jag får den, för att den kräver ingen rykte eller någonting. Så jag accepterar. Och så ska jag tillbaka till Justin. Helst utan att krocka i någonting på vägen. Och by the way så har jag kommit fram till att det är verkligen Fluffy Unicorn jag är på. Vilket är jättebra. Jaha, jag kan inte hoppa. För att jag tycker det är ett episkt servernamn. Och det passar mig jättebra tycker jag. Så det tycker jag var roligt. Och det är kul också att det inte är så himla mycket människor här än. För då kanske man kan komma in lite grann i någon gemenskap. Så det är kul. Nu pratar vi med Justin. Och vad han att säga mot tro. Han letar tydligt efter oss. Och ja, det är bra. Nu säger den här att jag har fått en sak och det har jag ju redan förstått för att jag är lite smart ibland. Och då hamnar den i min ryggsäck. Jag får upp ryggsäcken genom att klicka här nere. Eller så kan jag trycka på i på tangentbordet så kommer den också upp och ner. Det finns väl sån här kortkommandon för allt egentligen, vi får gå igenom dem senare. Det kommer också upp i mitt hjälpavsnitt om hästskomenyn som kommer senare. Om jag nu vill byta kläder kan jag antingen ta upp det här karaktärsbladet. Gör vi så. Så kan man ta den här och dra bort hit. Så. Eller så kan man bara dubbelklicka på det i ryggsäcken. Vilket jag tycker är mycket lättare. Så är alltid jag. Ni får förstås välja själva hur ni vill göra. Och vi ser också att om man håller musen över här så har jag plus ett i hoppa och plus ett i skötsel. Och det tycker jag är jättebra för att då får jag lite extra hjälp på vägen. Då kommer han bli aningen bättre på att hoppa. Och det kommer... Jag tror visst att det tar längre tid innan jag måste sköta om honom igen. Men hur som helst så är det alltid bra att ha lite extra bonus. Det bästa är att man har i rida och hoppning. Och vad är det? Kommando och lydighet. Ja, kommando vill man ha. På honom vill man ha vighet. Så att han svänger lite rättare. Vi ska gå igenom allt det där senare också. Jag har inte allting i huvudet. Men vi pratar med Justin och han tycker det är kul att träffa oss igen trots att vi har stått här typ 5 minuter. Jag hoppas att alla har varit trevliga, men han vet om att Loretta inte alltid är världens gulligaste människa, så ja.
Men Justin vill berätta hur man tar hand om hästen och det är ju jätteviktigt för att Rapidash vill jag ju ska må bra. Jag tycker ju om min stackars häst, han är ju himla söt. Jag har alltid velat ha den här hästen så nu har jag honom äntligen jättefin i hand. Vi ska hämta en ryktborste, vi ska hämta en hovkrats, vi ska hämta hö och vi ska hämta en vattenhink. Och Justin ska visa oss hur man använder det. Jag ska dra upp den där igen, den åkte ju ner, det jag skulle visa förut. Och om jag ska hämta saker på marken så kan jag behöva hoppa av min häst. Nu ser ni att det är en massa orangea prickar här nere på kartan. Jag kan zooma in, vilket gör det lite lättare för mig att se saker. Jag ser här borta i tärn, det vet jag ju för att jag nyss har varit där och jag såg att hon hade ett blått utropstecken. Och de här orangea prickarna står som, ja det är prickar men de är så nära varandra så det ser ut som en stor blubb. Står för de här glittrande grejerna. Här är en ryktborste, den tar jag och den är nu min. Jag tar en hovkrats som också är min. Det här kommer vara väldigt viktiga grejer framöver. Jag tar upp en hötuss som kommer bli Rapidash för att han ska förstås äta upp den. Och jag tar upp en hink. Och dessa grejer är... Gud vad den så konstigt ut. Det visste ju för sig. Så där vill jag ha det men det gick inte, typiskt. De här grejerna kommer att vara mina. Jag kommer ha dem under resten av min speltid. De är jätteviktiga för jag ska kunna sköta om mina hästar. Så jag pratar med Justin igen. Och ja, det är redskapen jag behöver, vilket är bra. Och vi pratar med honom här igen. Och nu berättar han hur jag ska göra för att sköta om min häst. Jag måste alltid stå på marken jag gör det här. Man öppnar ryggsäcken och så använder man redskapen på hästen. Och det här kanske inte är så lätt att förstå och jag vet att många har svårt med det här direkt när de börjar spela. Så vi ska se till så att han får prata klart för att det är oerhört att avbryta honom. Och två. Jaha, okej. Hur som helst. Jag hoppar av min häst. Jag ställer mig framför honom. Jag tar borsten och drar den till honom. Jag kan inte använda den här. Det hjälpte ju jättemycket. Jag går runt så här. Och drar hit. Ni ser att just nu är en grön ram runt borsten. Ingen grön ram. Grön ram. Då det är grön ram så släpper jag. Och yay, nu borstas hästen och ser den så helt en jättesöt animation. Hö vill han ha också. Jag drar den dit. Då får han mat. Ni ser också att det är små ikoner här uppe och de är bra att hålla koll på. Då ser man om hästen är hungrig eller behöver kasta sovar på eller någonting sånt. Jag kan också bara sköta om min häst i olika zoner. Och jag ser att det här är en skötselzon genom att de här grejerna åker runt här uppe. Man kommer lära sig det här för automatik sen. Man behöver inte ens tänka på vad man kan sköta och inte, då man väl vet hur det ska se ut. Det här ska man göra en gång om dagen, annars kommer hästen bli ledsen. Oj. Hoppa av. Så. Och så hovkrats. Så. Och det såg här uppe att skötseln av min häst är klar. Jag har skött om Firehoof för idag. Så jag hoppar upp på honom igen för att jag gillar att sitta och titta ner på folk. Nej, skojar bara. Det kändes bara bra att sitta där uppe just nu. Jag ska flytta på den här. Jag vill ha mina grejer på sina speciella platser men det går inte just nu. Jag får väl acceptera först. Men ja, bra jobbat. Och jag ska säga att ibland kan de behöva lite hjälp här. Och vi kan då titta på anslagstavlan vid stallet för att se ifall vi kan göra någonting. Om vi gör de här stallsysslorna varje dag så kommer vi dels få mer rykte med Mårdanstallet och dels så kommer det också bli så att vi får pengar. För att om man gör alla stallsysslor här på en dag så får man 90 stycken Jorvik-killings. Jorvik-killings är de här. Det är de pengarna man kan tjäna i spelet. Starcoins kan man bara få om man köper dem. Vi pratar med Justin igen. Och han fick just höra från hans pappa att... vi har blivit kallade till ett möte. Hoppsan. Så jag får väl göra så att jag glider iväg åt det hållet. Vi har faktiskt sett Thomas Morland tidigare. Fast jag har inte riktigt ägnat någon tid åt att prata om honom. Men han finns här borta åt väster. Så vi går västerut. Kanske inte så mycket. Men han står här nere. Vi ser här också att här ovanför anslagstavlan är det... en blå, ett blått utropstecken. Jag vill bara säga en blå ikon eller någonting sånt där. I alla fall, jag kan utföra de sysslorna varje dag. Vilket är jättebra för att få lite extra pengar. Så de ska jag göra sen för att 80 stall, eller Jovic Killings, det klarar jag mig inte långt på.
i alla fall Thomas Morland. Han är en liten rundlagd herre i sina bästa år, fast med ingen propeller bak. Och han är glad över att Penny kom hit så snabbt. Och han behöver Pennys hjälp. Hopp. Men vi gör nog så att vi får hjälpa Mr. Morland i nästa avsnitt.